I den här videon så ska jag visa hur man använder sig av Chrome-tillägget Screencastify för att spela in det man gör på sin skärm på datorn. Det här verktyget fungerar på Chromebook och det fungerar även på en PC eller Mac om man har Chrome installerat. Och sen behöver man också installera Screencastify så då ska vi börja med att göra det först. Jag söker på Screencastify. Här uppe. Ni kan söka upp den så jag hittar ni Screencastify Screen Video Recorder. Och det är tillägg till Chrome, så det här måste du vara i Chrome webbläsaren, annars funkar det inte. Så jag installerar den här i min Chrome nu genom att klicka på lägg till. Och lägg till tillägg. Nu installeras den på datorn. Och nu har jag en liten ikon här uppe med en pil, den här Screencastify-pilen. Klickar på den. Så får jag upp, eh, antagligen lite frågor också. Logga in med Google. Så då loggar jag in med mitt skola-konto, mitt g suite konto jag tillåter att kamera och mikrofon får användas och att jag kan rita och annotera. Då tar jag next. Tillåt. Och nu blev den installerad. Okej, okay. så om jag klickar här uppe på här pilen så är det för att starta upp en skärminspelning eller spela in sig själv med webbkameran. Jag klickar på den. Då kan jag välja att ha min webbkamera igång samtidigt. Så då kommer ni se mig i ett litet miniatyrfönster eller så klickar jag bort den. Jag väljer just nu att inte är webbkameran. Men den kan också ligga till den presentationen eller det du nu spelar in. Tänk också på att den här gratisversionen av Screencastify så kan ni bara göra filmer upp till 5 minuter. och Sen stängs den av automatiskt. Och när man flippar video så är det inte helt fel att göra en sak 3 till 5 minuter och spela in. Och sen kan man göra en ny film som handlar om någonting annat. Eh, Håll ett ämnet. Gör inte för mycket under 3 till 5 minuter. Så går 5 minuter alldeles utmärkt att hålla en eh, flippad film eller en filminspelning på. Här kan jag välja desktop, browser tab eller webcam only. Om jag tar desktop och trycker på record. Det är så i mitten. Så väljer jag här då, vad är det jag vill spela in? Är det hela skärmen eller är det en speciell appfönster? Och Då kan det till exempel vara att ni har ett presentationsprogram igång. Så då väljer ni appfönster och väljer då vilket av de här presentationsprogrammen eller appen som ni vill spela in. Jag tar hela skärmen nu. Då är det den skärmen ni ser här bakom. Klickar på den och trycker på dela. Nu spelar jag in 3, 2, 1, 0. Där börjar inspelningen och om jag verkligen vill kolla så att jag spelar in så klickar jag på den här uppe till höger. Då ser jag även att den räknar här nu. 0,009 10 sekunder har börjat spela in. Så det här gör den nu tills det har gått 5 minuter. Jag kan också avsluta när jag vill. Så går jag då in på en specifik sida och pratar till eller om jag visar en presentation så går det alldeles utmärkt att börja här. Ni kan sedan i efterhand när filmen är inspelad klippa början och slutet om ni ska ta bort någonting som ni inte är nöjda med. Jag är nöjd nu med min korta inspelning. Trycker här och trycker på stopp. Då tas jag till en annan sida och jag väljer nu att skippa torr. Här kan ni gärna ta reda på mer hur man använder det här verktyget innan man delar den. Jag tar SkipTori nu för er skull så ni snabbt kommer att komma igång. Vill jag trimma början på min video då flyttar jag den här till det läget där jag vill att det ska tas bort och så trycker jag på klippa. Så jag klipper bort här nu så mycket. Ni ser, jag drar den dit och sen kanske vi trimmar slutet. Då drar jag, ser, drar jag slutet dit och så tar jag save trim. Jag kan också lyssna på och se är det den här biten jag vill ha kvar i min film eller har jag nu klippt för hårt i början eller slutet? Men ni kan trimma början och slutet. Sen trycker ni på save trim och trim. Nu, har jag, nu trimmas den här videon. Den är snart färdig. Och nu när den är klar då har ni valmöjligheten att med er video skicka den till Classroom direkt. Och då är det en koppling, en ruta kommer att dyka upp och ni bestämmer vilket Classroom ni vill ha den i. Och ni kan även tilldela den som är här som en uppgift direkt in i Classroom om ni vill. Ni kan också lägga den på Youtube. Tänk då på om ni gör en inspelning av någonting och det förekommer bilder och liknande som inte är dina egna att du måste tänka på upphovsrätten. Annars så kommer Youtube att stänga ner ditt konto. Så det är viktigt att om du lägger upp på Youtube att det är din, ditt material eller att du har rättighet att använda materialet. Så share to classroom, publish to Youtube. Ni kan också välja att ladda ner den till er dator men jag skulle rekommendera de här två i första hand att spara den till. Så, det var här Quick, ett väldigt snabbt sätt, en crash course kan man väl säga i att komma igång med Screencastify på din dator när du har Chrome webbläsaren.